Jag kom på att det har redan varit första advent. Jag missade det lite grann. För att jag hade inte hunnit skaffa någon ljusstake. Så vi får... jag tänkte ändå att vi kunde tända ett ljus då. Man tar vad man har då, så att säga. Nu ska vi se. Jag hade nog fyrdon där då. Där hade vi. Är du med då, Jesus? Nu tänder vi. Ja, nu tänder vi här då. Och hej! Hoppidopp! Hoppidopp! Där ja. Nu ser jag att det brinner här. Där. När första ljuset brinner. När första ljuset brinner så står julens dörr på glänt. Och alla bara springer och undrar vad som hänt. Glad första advent i efterskott i alla fall.